strax före påskhögtiden, och Jesus visste att hans stund hade kommit, då han skulle lämna världen och gå till Fadern. Han hade älskat sina egna som levde här i till oss, den familj som har kommit samman inför mig.
Fader, försanna i din barmhärtighet alla dina synder du har på vår jord. Vi ber även för våra avlidna bröder och systrar och för alla som lämnar denna värld och får din nåd inför dig. Dagen om den i ditt rike, när vi hoppas att tillsammans för evigt får glädjas av din ärlighet. Genom Kristus vår Herre, i honom skänker vi oss alla goda gåvor. Thank you.
mina bröder. Mitt i församlingen skall jag prisa dig. Ni som frukten Herren gav en honom, ären honom alla Jakobs barn, och även för honom alla Israels barn. Ty han föraktade icke den förtryckte seende, och höll icke för skriften. Han fördolde icke sitt ansikte för honom, och när han ropade, lyssnade han till honom. Thank you.